Jättegott. Välkommen hit, säger jag till Anton Ewald. Du är här idag. Du ska framföra din senaste singel, Du och jag. Precis, den kommer på fredag. Precis. Spännande. Det är skitkul. Jag har ju hört den. Den är ju fantastiskt bra. Tack så jättemycket. Mm. Hur mår du idag? Jag mår bra. Mm. Jag är lite faktiskt nervös. Är du nervös? Ja, men jag blir alltid lite nervös här. Ja, men du berättar då vad låten handlar om. Du är lite varm i kläderna. Ja, låten handlar om en sommarkväll på Södermalm som man inte vill ska ta slut. Mm. Det är det låten handlar om. Mm. Hur mycket är du involverad i musik och text? Och... Ganska mycket. Mm. Jag har skrivit den och jag är även medproducent på låten. Du skriver på svenska för första gången. Ja. Varför ville du göra det? Nej, alltså det började som ett projekt att jag skrev till andra och sen så... Bara kände jag så här, fan det här var ju kul. Mm. Och så beslöt jag mig för att jag släpper musik på svenska nu den här sommaren. För att se hur det tas emot. Och, ja. Så, det är kul, man måste förnya sig hela tiden. Så då tänkte jag, det är dags nu. Ja. Du, var hittar du inspirationen någonstans då? Från allt. Det jag nästan blir mest inspirerad av det är att bara gå ut på stan typ. Och bara få olika intryck av personer man ser och man hör och... Mm. Så. Den här låten till exempel, var kom inspirationen? Strosade du runt på Söder eller? Nej, men faktiskt när jag var yngre så satt vi ofta på Långholmet och på något berg där och liksom bara hade det mysigt med någon lägereld och gitarr och liksom, så det är väl lite därifrån jag har hämtat den. Du har haft lite tufft här och lite hett om öronen. I april så gick du ut i Nyhetsmorgon och berättade om kvällen då du blev påkommen med narkotika. Och du var väldigt tydlig med också att det här var en engångsföreteelse. Och att du ångrade dig. Du dömdes för inga narkotikabrott. Vad fick du för reaktioner på det? Vad fick jag? Men jag fick ett otroligt stöd framförallt. Framförallt från fansen och mina nära och kära. Och alla fanns där för mig och det behövde jag då. Mm. Och det är jag otroligt tacksam för verkligen. Men du har ju ett ansvar som förebild naturligtvis och du har många unga fans och sådär. Hur ser du på det där med droger? Har du liksom tydligt nu tagit avstånd? Jag kommer fortsätta ta avstånd. Mm. Jag har alltid gjort det tidigare och jag kommer fortsätta göra det. Mm. För att... Det är bara skit, inget att hålla på med. Liksom. Mm. Hur har tiden varit efter det? Det är inte så länge sedan som du gick ut med det. Nej. Nej. Men tiden, när jag väl fick berätta det så var det som en stor sten som föll från bröstet. Liksom. Mm. Och sen har jag försökt bara liksom lägga det bakom mig och fokusera på det här svenska projektet som jag håller på med till exempel. Så. Du är en rätt hälsomedveten kid. Du tränar väl? Jag tränar varje dag faktiskt. Ja, förutom söndagar. Då måste man ha en hälsosam livsstil. Exakt. Ja, det är bra. Det är bra att du är medveten om det. Du ska framföra din låt här alldeles strax. Precis. Du ska få ta plats på scenen. Vi önskar dig lycka till. Tack så hemskt mycket. Och fortsätt att bara...